Välkomna till Hasselbacken och Stockholms bokhelg. Det här är ett av många samtal som vi på Kvartal och andra håller hela den här helgen. Jag heter Staffan Dopping och det som ska hända här och nu kommer att bli en del av fredagsintervjun special som publiceras på fredag. Gäst de närmaste minuterna är överläkaren och författaren Stefan Krakowski. Välkommen. Tack så mycket. Vad gör man då som publik? Stefan Krakowski kommer i dagarna ut med den här boken. Incel, om ofrivilligt celibat och en mansroll i kris. Här är du nu med en bok i ett ämne som har blivit oerhört hett på bara ett par år. Både i Sverige och resten av världen. Varför talar alla om incel-män idag? Ja, det kan man fråga sig. Det är ju egentligen så att jag tror att i grund och botten handlar om att ämnet med det här är ett ämne som alla kan egentligen identifiera sig med, var och en till mans egentligen. Det handlar ju om en ofrivillig kärlekslöshet och ofrivillig ensamhet. Och det här är ju ett ämne som mer eller mindre ständigt är aktuellt. Och man har också talat tidigare om män som, så att säga, som blir överratade män och så vidare. Och incelfenomenet i sig har ju blivit naturligtvis väldigt aktuellt med tanke på de rad av terrorattentat som har inträffat under de senaste åren. Det senaste bara för ett par veckor sedan i staden Plymouth i England, där en person, en självdefinierad incel mördade fyra personer och sen tog livet av sig själv. Så attentaten är det som har kanske gjort att det har kommit ännu mer uppe på agendan? Ja, det är jag övertygad om. Vi ska komma in på de här blodiga terrordåden som förknippas med incel-män. Men innan vi går in på de konkreta, är det här en rörelse? Det talas om incel-rörelsen. Mm. Jag använder ju själv det begreppet i boken i brist på annat, skulle jag säga. Ja. Incel-rörelsen är egentligen inte en rörelse i vanlig mening, det vill säga det är ingen organisation med ett tydligt politiskt budskap, med politiska krav, inget ledargarnityr, utan det här är en, ska jag säga, internetbaserad subkultur där medlemmarna, en majoritet av medlemmarna har, skulle jag säga, vissa gemensamma nämnare. Det är mer kultur än rörelse, man. Ja, det skulle jag säga. Det skulle jag säga. Ja, och vad ordet kommer ifrån, det vet väl de flesta som följer med samhället idag. I ofrivilligt celibat, involuntary celibacy, förkortat incel. De incelmän som är mest kända är döda och föremål för en del spekulationer och mytbildning. Och den mest kända hette Elliot Rodger. Han har nästan blivit en idol för en del incels. Mm. På vilket sätt är Elliot Rodger en person som spelar roll idag? Han är en ikon och en idol för många i incelrörelsen, men det finns också väldigt många som tar avstånd från honom. Men det är ingen tvekan om att han har betytt enormt mycket när det gäller den mer våldsbejakande delen av rörelsen, kan man säga. Elliot Rodger var ju en ung man som studerade i Kalifornien och som dödade 6 stycken och skadade 10. Och han har också skrivit ett manifest, ett långt manifest där han i detalj förklarar sina motiv och beskriver sitt liv egentligen ända från födelsen. Han har betytt väldigt mycket och det finns till och med ett uttryck going ER, vilket betyder att man utför en massaker eller dödar. Det är ett vedertaget begrepp i incelkulturen och ett begrepp som återkommer hela tiden. Så han, det här inträffade 2014 och det var ju då som jag skulle nog säga att incelbegreppet eller incelrörelsen blev väldigt, väldigt uppmärksammad. Och efter det så har det ju skett andra terrordåd och där vissa har känt sig klart inspirerade av Elliot Rodger när de har begått sina dåd, sina massaker. Stefan, du är ju psykiater och författare och det finns inte mycket skrivet egentligen om incel, men vad var din drivkraft att säga? För du har ju liksom satt in i det här och intervjuat en massa män, intervjuat forskare och även tittat på mer generella samhällsströmningar. Varför fick du för att det här ska du lägga tid på? Jag blev ju nyfiken därför att jag tidigare har tittat lite närmare på våldsbejakande islamism och terror. Det är ett ämne som intresserar mig.
Och det började med att jag träffade en person som egentligen sökte akut. Jag tjänstgjorde då som akutläkare. Anton. Anton, precis. Och Anton visade sig vara en incel. Det här var för kanske 3 eller 4 år sedan. Och hans besvär en psykiatrisk var väldigt bagatellartade. Det var egentligen ingenting som man behövde göra speciellt mycket åt. Men det som slog mig då var att han var otroligt aggressiv i sitt budskap, i sina planer. Jag blev så orolig och fick klart för mig ganska snabbt att det här var en incel, en våldsbejakande incel med avancerade planer på att begå attentat i Sverige. Och jag kontaktade Säpo helt enkelt i det läget, vilket är naturligtvis väldigt ovanligt att man gör. Får man göra så med tanke på tystnadsplikt i vården? Ja, om det är uppenbart så att någon har för avsikt att begå ett brott som ger så pass långt fängelsestraff potentiellt, så har man rätt att göra det. Det är alltså ingen absolut tystnadsplikt i det läget. Men det här väckte ju samtidigt med nyfikenhet. För här går vi dina två intressen, alltså dels psykologi och psykiska besvär och terrorism. De möts helt enkelt i incelrörelsen. Ja. Det här samhället, incelsamhället kan man kalla det för, har myntat en rad specialtermer som de använder för att snabbt markera egenskaper hos både sig själva och andra. Då. För det första så finns det olika undergrupper till incel som, du beskriver ju mycket om det i boken, fake cell, true cell, chat cell och voldcell. Voldcell, det är alltså en som är frivillig till celibat, eller hur? Voluntary celibacy. Ja. Men vad är en fake cell? Det är jag. Jag är en fake cell. Som låtsas vara... Ja, därför att jag har ju lyckats få privat kontakt och djupintervjuat ett ganska stort antal incels. Och boken baserar sig väldigt mycket på mina personliga kontakter där jag har suttit i timmar och pratat med incels. Och det är jag först i världen att ha gjort. Det är ingen... Och det är inte telefon eller sånt, utan nej, de personliga möten. På kaféer med det mycket. Ja, och det är ju ingen som har gjort hittills. Och det var ju det som också drev mig. Att om min ambition var när jag skulle skriva en bok om incel, att en förutsättning, ett absolut villkor för mig, det var ju att jag skulle få direkt kontakt med den grupp jag skulle skriva om. Vilket ingen har gjort hittills egentligen. Så att lite grann till min förvåning så är jag ju först i världen med att ha lyckats med det här. Och det är väldigt mycket det som boken baserar sig på. Jag tänkte sen komma till det när du är inne i de här internationella, där verkligen du måste fejka så att säga för att komma dit. Men de som har träffat i Sverige, du gick ut på Flashback och skrev: hej, jag är Stefan Krakowski, jag vill träffa, finns det några incelmän här? Och du blev stoppad av Flashback efter några timmar. Men han får en massa svar. Och en kallar du för Magnus i boken som du har mött. Ja, och det var i och för sig inte via Flashback. Det var kanske en annan just, väg. Just det. Men det stämmer. Jag, de vill du ju verkligen träffa dig, verkar som. Ja, men skulle du aldrig vilja träffa en journalist, har jag en känsla av. Nej, men det var just det att jag var inte en vanlig skribent och författare, utan jag var också psykiater och läkare, och det tror jag var helt avgörande. Jag drog mig för att gå in på Flashback, därför att jag tycker inte om Flashback av uppenbara skäl. Det är ett väldigt toxiskt ställe att befinna sig på. Men jag insåg till sist, eftersom det inte finns några specifika svenska incelsajter, så insåg jag att jag var illa tvungen. Och så jag gick dit och spelade med öppna kort och sa vem jag var och att jag hade för avsikt att skriva en bok. Och efter 24 timmar tror jag så kastades jag ut. Men då hade redan 4-5 stycken incelmän tagit kontakt med mig. Och i och med att jag började förekomma mer och mer i media, så beslöt man sig för att det här var en man man kunde på något vis lita på, som inte skrev sensationsartiklar om att incel ska rycka upp sig, ägna sig åt trädgårdsskötsel och skaffa sig kvinnliga vänner och börja spela golf, som vissa krönikörer i vissa tidningar har skrivit. Utan att det här var någon som var förutsättningslös när jag närmade mig den här gruppen. Och sen dess så har det blivit en dominoeffekt. Jag får ju hela tiden mejl och mess från incels över hela Sverige. Och jag håller kontakt med dem som jag har intervjuat. Har du blivit doktor incel? Jag har blivit doktor incel på Flashback, ja, precis. Du, de flesta incelmän, är det kvinnohatare? Nej. Det skulle jag säga, det är ju en fördom som finns. Det är ingen tvekan om att kvinnohatet är väldigt utbrett bland väldigt många incels.
Men det är också viktigt att komma ihåg att när det gäller hat så handlar det mest om självhat och självförakt. Det hat som jag har mött när jag har haft mina personliga kontakter med incels, det hatet och den avskyn riktas mot dem själva, inte mot kvinnor och inte mot samhället. Men de beskriver väldigt mycket vidriga saker ofta i de här community-sajterna. Du har intervjuat en person som kallar för Adrian många gånger, han har många citat. Mm. Han säger så här: jag hatar inte kvinnor jag ser i verkligheten, men på nätet kan jag hata dem hur mycket jag vill. Mm. Att de borde vara fastlåsta i burar och vara sexslavar i något jag kan skriva online. Hade jag behövt bevittna något sånt i verkligheten är jag väldigt säker på att jag skulle bli illamående av det. Men om många incels på de här sajterna beskriver hur de vill kidnappa och tortera kvinnor, finns det inte en risk att det kommer att bli så också i verkligheten? Jo, det är en uppenbar risk, och det har vi ju sett också, att det finns män, incels, som är beredda att gå från ord till handling. Men jag skulle vilja säga att den överväldigande majoriteten av incels är fullständigt ofarliga, utgör inget hot mot samhället, utan det här handlar i grund och botten om en väldigt isolerad grupp män som tillbringar väldigt mycket tid framför datorskärmen och som har få eller nästan till inga som helst kontakter. Vissa av de incels jag har kontakt med, där utgör jag nästan till den enda kontakten förutom möjligtvis familjen. Är en majoritet psykiskt sjuka? Ja, vi vet ganska lite om det här egentligen. En incel-sajt har ju gjort då interna opinionsundersökningar, och då visar det sig att ungefär en tredjedel säger sig vara autistiska eller ha en autismdiagnos. Men om man lägger till frågan har du psykiska besvär, depression etc., etc., då stiger siffran till kanske 70%. Så att jag skulle nog säga att en väldigt hög andel lider av någon typ av psykiska besvär. Men man måste också ha klart för sig att leva ett liv där man känner sig utstött, inte har några kontakter, kanske inte ens ett jobb, och känner att man är en förlorare från början till slut och det finns inget framtidshopp. Det är klart att det i sig kan ju trigga någonting när det gäller psykisk ohälsa. Så att Och alla har en dataskärm framför sig, eller minst en skärm. Alla har en skärm framför sig, absolut. Du, incelfrågan handlar ju bara om heterosexuella relationer, eller hur? Mm. Och även om det finns kvinnor som kan betecknas som incel, så handlar det nästan 100% om heterosexuella män som vill möta kvinnor men som hittills aldrig har lyckats. Och det låter på dig som att de här männen uttrycker så stark förtvivlan att det är ganska begripligt i en sån situation. Ja, du ifrågasätter inte så att säga deras känslor eller att de tycker livet är skit. Absolut. Och vissa är ju fullständigt. Och man ska också tillägga att ett dominerande tema i incelkulturen är ju utseendet. Utseendefixeringen kan man ju lugnt säga. Det handlar om människor som anser att de har dragit en nitlott i det här genetiska utseendelotteriet, så att säga. De tycker att de är så oattraktiva och fula så att kvinnor överhuvudtaget inte är intresserade av dem. Därför att i deras värld så väljer kvinnor män bara efter utseendet och ingenting annat. Och de tycker sig ha fått bevis för det. Och de tycker sig hela tiden ha fått bevis. De hänvisar till Tinder. Ja, även Tinder som testballong lite grann. Ja, absolut. Men du, många feminister skulle nog invända mot de här att det är ingen manlig rättighet att få ligga med en kvinna. Nej, självklart är det inte det. Eller anser de flesta incelmän att det är det? Vissa anser att det är en mänsklig rättighet. De flesta, nästan till alla jag har träffat, har full förståelse för att kvinnor inte vill ha med dem att göra, därför att de är ju enligt deras egen uppfattning så fula, så attraktiva, så att det finns inte en chans. När man läser din bok så förstår man att alla incelmän är inte lika, men det finns en del drag. Men det verkar ändå finnas en tydlig korrelation till högerextrema åsikter, inte bland alla på något vis, men ganska många. Och varför är det så? Vi lever i en värld idag där Säpo och, ska jag säga, de flesta länders underrättelsetjänster försöker i mesta möjliga mån förhindra terrordåd. Och det finns egentligen ingen enhetlig ideologisk bakgrund eller ideologiska motiv i många fall, utan det är en blandning väldigt mycket. Så att om vi tittar på vissa incels som har begått terrordåd, som till exempel i Christchurch, Nya Zeeland, Brenton Tarrant,
han var etnonationalist. Han hade högerextrema idéer, han hade kontakt med incelrörelsen, men han hade också företrädde, skulle jag säga, ekofascism. Så att det finns någon sorts smörgåsbord av ideologier, och det som pågår när det gäller den mer våldsbejakande delen av incelrörelsen, där är det ganska intensiva och tilltagande kontakter med högerextrema som försöker rekrytera de här ensamma männen. Därför att de har väldigt mycket gemensamt. Det finns rasistiska motiv, det finns högerextrema åsikter och så vidare, så att det är inte så konstigt egentligen. Av de här incelmännen som har dödat många, så nämns till exempel en som heter Alec Minashian, Toronto 2018, en gågata, yes, där, Young Street. Han körde alltså ihjäl 10 personer, 15 skadade på ett sådant stort område. Det känns nästan som den här NIS-massaken. Han ville starta ett uppror, ett incel-uppror. Han var en ideologisk övertygad incel, och han skrev då någonstans att rörelsen består av arga incels som jag själv, som inte kan få ett ligg, och därför vill vi störta alla chads och på så sätt tvinga stasis att föröka sig med oss incels. Målet är att incels ska styra och inta sin rättmätiga plats i samhället. Berätta först vad chads och stasis är, så har jag en fråga till. Chads är inceluttrycket för en väldigt snygg man som kan få vilken kvinna som helst. Och stasis är motsvarigheten hos kvinnor. Den här personen, Minashian, som alltså ville starta ett uppror, finns det någon sån motsvarighet i Sverige? Nej, inte vad jag har mött i alla fall. Alec Minashian är ju intressant därför att han hade ju faktiskt kontakt via, på nätet med Elliot Rodgers som vi talade om tidigare. Och Alec Minashian, han tog Elliot Rodgers ord och uppmaning på allvar att, och ville starta ett incel-uppror egentligen. Och han har precis, ganska nyligen tror jag, Alec Minashian blivit dömd till ungefär 250 års fängelse. Ja, men han är också ikonisk på något vis, eller? Han, inte som Elliot Rodgers, men han är väl en av de mest kända för att han, det han gjorde var ju väldigt, väldigt spektakulärt också. Du vidgar frågan rätt långt från incel i din bok och talar om en mansroll i kris, male backlash. Skriver väldigt mycket om att självmord är ett mycket större problem för män än för kvinnor. Och så skriver du att du har intervjuat Bo Rådstein också, professor i statsvetenskap, och beskrivit. Varför är Bo Rådsteins tankar intressanta för att beskriva, nu är vi på mansrollen så att säga, den frågan. Mm. Ja, Bo Rådstein var ju väldigt tidigt ute med att beskriva det som händer och har hänt i Sverige under de senaste årtiondena, inte bara i Sverige utan i hela västvärlden egentligen. Nämligen att kvinnor, det går allt bättre för kvinnor utbildningsmässigt och inkomstmässigt jämfört med männen. Och det vi ser är att kvinnor håller på att köra om männen socioekonomiskt. Vi ser sjunkande skolresultat i skolan för pojkar, och vi ser att en majoritet av de akademiska utbildningarna där kvinnor är i majoritet, och flickor har bättre betyg i alla ämnen, i grundskola, i gymnasiet och så vidare. Så att vi har en växande grupp män, välutbildade kvinnor med goda inkomster, samtidigt som det går sämre för männen, och det blir allt färre män för de här kvinnorna att välja bland när de ska söka en partner. Ja. Och ett citat som jag fastnar för i boken här: en kvinna gläds mer över sin mans löneförhöjning än vice versa. Kvinnans löneökning uppfattas av mannen som en prestigeförlust. Ja. Och det här med, som du kallar för, mansroll i kris, normer förändras. Vad ser du framför dig då? Att, är det här en obönhörlig utveckling som bara går vidare? Jag tror inte att den är obönhörlig, men jag tror att den är viktig att diskutera och uppmärksamma. Därför att det finns ju flera fenomen som pågår samtidigt. Vi har de sjunkande skolresultaten i skolan som nu har blivit aktualiserat igen när man talar om biologiska skillnader mellan pojkar och flickor. Vi har samtidigt ett unikt mansöverskott i Sverige, och vi vet att är det för många män, speciellt i de yngre åldrarna i ett samhälle, oavsett kultur och oavsett land, så leder det till ökad kriminalitet, till politisk extremism, och de som drabbas är kvinnor i högsta grad när det gäller sexuella övergrepp och så vidare. Så att det här pågår parallellt, den här utvecklingen, och det är jätteviktigt att uppmärksamma det här.
En del incelmän har gått till en prostituerad eller kvinnlig sexarbetare för att en gång i livet åtminstone få ha sex. Men de flesta vill inte det. Nej. Du har intervjuat en kvinnlig sexarbetare. Varför var det relevant för boken, tycker du? Jag ville veta hur en sexarbetare ser på det här med incels och hennes erfarenheter av det. Därför att det är helt korrekt att när man frågar incels om de har gått till en prostituerad sexarbetare för att det är enda sättet att få uppleva sex, så svarar de flesta, både de jag har haft kontakt med utomlands och de i Sverige, nej, en majoritet. Därför att för dem betyder det att gå till en prostituerad och betala för sex är ytterligare någon sorts bekräftelse på att man inte duger, att man verkligen är en loser, att man måste betala för en sak som man bör få inom ramen för ett normalt förhållande, helt enkelt. I Sverige är det ett brott också. I Sverige är det, och det hänvisar man också till de svenska incels, de som inte går, att det är ett lagbrott och de vill inte bryta mot lagen, helt enkelt. Var du överraskad efter ditt fältarbete att du fann så pass många män som du tyckte var sympatiska och olyckliga, som ville väl men som anser att de har helt meningslösa liv? Jag är väldigt rörd och väldigt tacksam över att jag har fått det här förtroendet från så väldigt många incels, att de är beredda att prata med mig och avslöja hur de tänker och vad de tycker. Jag hade ju precis som andra vissa föreställningar eller kanske fördomar om den här gruppen. Men när man lär känna dem på djupet som jag har gjort, så förstår man att bilden är betydligt mer komplicerad än så. Att det handlar väldigt mycket om väldigt isolerade, olyckliga män som inte ser något som helst hopp för framtiden. Så vilket är ditt ärende med din bok? Att just uppmärksamma det här problemet. Dels att folk ska för första gången få en insyn i den här gruppen män. Vad incels innebär och hur de tänker, hur de tycker. På ett väldigt intimt plan. Men också att man ska uppmärksamma det som sker på samhällsnivå. Nämligen det här skiftet mellan könen som har pågått nu några årtionden, och det går väldigt, väldigt snabbt. Tack, Stefan Krakowski. Tack så hemskt mycket.